Många säger så här, jag har hört det flera gånger. Satan kan bara vara på ett ställe samtidigt. Men de förstår inte hans makt. Han är guden av denna värld. Vi kan väl läsa i andra Korinthierbrevet 4:4 att han är en gud i denna värld. Han har hur mycket makt som helst. Tro mig, han är hos mig just nu, det vet jag. Men han är hos dig också. Hur skulle han kunna styra en hel värld om han inte kunde vara på alla ställen samtidigt? Satan är överallt i denna värld. Och han är nere i helvetet också. Så ligger det till. Satan är överallt. Andra Korinthierbrevet 4:4. Ty den här tidsålderns Gud har förblindat de otroende sinnen så att de inte ser ljuset som strålar ut från evangeliet om Kristi härlighet, han som är Guds avbild.